Vi ska prata om etiska problem när man tar fram avancerade läkemedel som är så dyra så att alla som skulle behöva dem inte kan få dem. 30-åriga Pernilla Becker lider nämligen av sjukdomen SMA. Det är en spinal muskelatrofi som gör att hon långsamt förtvinar och dör. SMA är alltså en väldigt ovanlig sjukdom och fram till 2017 så fanns det ingen medicin. Men nu finns det medicin. Det är bara det att Pernilla får inte ta del av den, för den är för dyr. Välkommen hit. Tack så mycket. Och du är ju väldigt engagerad. Du är också ordförande i nätverket för den här sjukdomen som förkortas NSMA. Stämmer. Kan du beskriva vad det är för sjukdom till att börja med? Den heter ju spinal muskelatrofi, SMA som du nämnde. Enkelt beskrivet så gör den att musklerna i kroppen blir successivt svagare. Hela tiden? Hela tiden. Som ett exempel så för 5 år sedan var det inga problem för mig att skriva på en dator 8 timmar per dag. Inga problem. Nu för tiden har jag svårt att sitta mer än 10 minuter. Så att successivt blir jag svagare. Det blir svårare att äta, svårare att prata. Och en dag blir det också för svårt att andas. Och det så, och du har haft den här länge förstås? Den är medfödd. Det är medfödd sjukdom. Då tänker jag så här, nu är det ju en revolutionerande medicin som kan rädda eller kan få det här förloppet att stanna upp. Eller vad gör den här medicinen? 2 mediciner faktiskt som är revolutionerande. De stoppar helt upp sjukdomsförloppet och gör att musklerna slutar förtvina. Och till viss del så kan jag återge tillbaka funktion. Så jag kan återigen bli starkare och kanske skriva på en dator igen. Revolutionerande, som du säger, och helt livsavgörande för mig och andra i min situation. Hur många människor har fått den här medicinen? Vet du det? Knappt hälften, tror jag. Det är en 18-årsgräns som är satt idag i Sverige. Vad betyder gränsen? Att den som var 18 år när medicinen kom till Sverige, den som var över 18 år fick inte ta del av medicinen. Den som var under fick ta del av 2 år behandling givet ut. Det är ju fantastiskt att vissa får den behandlingen. Men det är viktigt att komma ihåg att i de flesta andra länder i Europa så ges medicinen till alla. Den här gränsen finns inte på något vis. Det är alltså inte tillgången på medicinen utan det är priset som det handlar om? Det är tillgången till medicinen. Medicinen finns ju i Sverige. Medicinen är godkänd av både europeiska myndigheter och av svenska myndigheter. Vi är alla eniga om att medicinen har effekt. Det har till och med ansvarig myndighet satt i sitt beslut att vi vet om att den har effekt. Jag har själv fått prova på medicinen och har känt hur jag blev starkare, hur jag kunde klara av mer på en dag. Du fick prova på den? Jag fick prova på den. Men varför fick du inte fortsätta? Det handlar om regelverk, hur det fungerar när medicinen sen kommer in på marknaden i Sverige. Då måste man stoppa upp den. Så vi vet att den fungerar. Det är vi alla överens om. Men sen har man då satt en gräns helt enkelt på att efter 18 så anser man. Vad